Zaptec är en norsk tillverkare av laddboxar till elbilar med ett öppet synsätt på energianvändning. I en värld där åsikterna om elbilsrevolutionen går isär strävar vi efter den perfekta balansen mellan ambition och verklighet. Vi löser tre distinkta men komplexa utmaningar. 1. Din fastighet behöver elbilsladdning, men det är begränsningar i hur mycket ström som finns. 2. Det är kostsamt och svårt att förutse hur många laddpunkter som behöver sättas upp. 10, 30 eller 50. 3. De administrativa uppgifterna är för tidskrävande och komplicerade. Okej, hur löser vi det nu? Har du tillräckligt med ström? I de flesta fall, ja. Även om många kommer att hävda att du behöver kostsamma uppgraderingar för att öka kapaciteten. En vanlig missuppfattning är att mycket mer effekt krävs än vad som i själva verket behövs. Ofta utgår en beräkning från fastighetens behov när den använder som mest ström, istället för att se tillgänglig effekt över dygnet. Zaptec erbjuder en lösning. Genom att mäta tillgänglig effekt över dygnet så anpassas laddhastigheten efter så mycket ström som finns tillgängligt vid varje tidpunkt för dygnet. Du kan också enkelt ställa in förbrukningsgränser baserat på energitariffer. Steg 2 involverar Zaptecs patenterade dynamiska fasbalansering. Varje fastighet fördelar sin förbrukning över tre faser, men sällan jämnt fördelat. Detta i kombination med att vissa laddbara bilar endast laddar på en fas i taget riskerar att bromsa laddhastigheten om flera bilar belastar en och samma fas. Med vår dynamiska fasbalansering är det som om vi fysiskt flyttar bilar runt parkeringen för att utnyttja alla tre faserna jämnt. Det sker automatiskt. Vi kan även växla mellan en- och trefasladdning. Och hur är det med kostnaden? Med Zaptec får du en flexibel laddlösning som kan växa och byggas ut över tid, med möjlighet att börja smått och växa allt eftersom behovet uppstår. Börja med två laddstationer, öka sedan med en i taget eller gå hela vägen till 10, 30 eller 1000. Hur gör vi administrationen enkel? Tja, vårt laddningssystem integreras sömlöst med den betalningsoperatör du föredrar. Det är så enkelt som att vrida på en strömbrytare. Zaptecs uppdrag är att möjliggöra tillväxten av elbilar över hela världen. För att detta ska ske måste laddningen vara enkel, effektiv och önskvärd. Vi ska förändra världen till det bättre genom att skapa en mer hållbar och elektrisk framtid.